Hej och mycket välkomna till 30 minuter. Då sätter vi igång med den här intervjun. Ja, du, reduktionsplikt, vindkraft och klimatmål, klimathandlingsplan. Det där är frågor som du har kärvat lite i mellan regeringen och Sverigedemokraterna. Hur svåra är klimat- och energifrågorna? Det är ganska lätt. Sen handlar det om förhållandet framförallt till Ebba Busch. Ebba Busch, hon sa så här i mars. När Busch sa att åtminstone i teorin så att det jag tycker att vi bör fokusera på är... Det hon menar är ju att det menar Ebba Busch. Men återigen så måste man ju då också balansera. Det jag menar att vi politiskt ska fokusera på är förhållandet framförallt till Ebba Busch. Jag förstår. Men frågan var ju, håller du med om det här resonemanget? Frågan gällde ju om du håller med om själva resonemanget här. Ebba Busch. Det är bra att jag är tydlig med det, ja. Åtminstone. Så. Men... För du sa idag i en intervju i Aftonbladet att... Men nu ska man nog kanske läsa det där för vad det är. Att nu har vi en jättebra plan här. Vi tänker bygga en massa vindkraft runt hela Sveriges kust. Och varenda skog och varenda fjäll ska fyllas med vindkraft. Då. Ja, då är den välkommen. Idag så presenteras den här utredningen. Att man därmed ska göra det mer attraktivt att säga ja till klimatministern Romina Pourmokhtari. Vad säger du om det? Att det är väldigt högt. Ja, vad vill ni ha? Det är väl det Romina menar när hon pratar om Ebba Busch. Det skulle ni kunna acceptera? Ja, det var det vi gick till val på, så det får man väl tolka ändå som acceptabelt. Så, jo, det är inte hon som, vad jag förstår, äger den här frågan, utan det gör Ebba Busch. Hur speciellt är det? Jag kommer inte att ge mig in i den typen av diskussion. Men är det inte just det det handlar om? Eftersom... Nej, det gör inte det. Får jag bara förklara? Ja, fast om man lyssnar på mitt resonemang nu... Vi byter ämne. Vi ska till en annan fråga då som har väckt en hel del uppmärksamhet den senaste tiden. Kulturminister Parisa Liljestrand, hon kom hit som 4-åring. Det handlar ju inte bara om det, även om det är ett sätt att på Twitter primärt då, eller i snabba intervjuer försöka förenkla resonemanget så att det blir begripligt. Men det blir ju ett problem om man samtidigt, ja, vad det nu kan vara för problem, så finns ju mer att säga i den frågan. Jag tycker att det är något, vänta, får jag bara ställa förklart frågan? Alltså, jag menar, nu var det ett klipp ur en kvällstidning där jag tog det här resonemanget och så. Jag vet ju att jag i de intervjuer jag gjorde den dagen förde exakt samma förlängning av resonemanget, men det kanske inte är så tabloidmässigt att skriva om det i tidningen. Säger Jimmy Åkesson. Stort tack för att du kom hit ikväll. Tack. Därmed är 30 minuter slut. Vi är tillbaka igen om en vecka nästa torsdag. Då är det justitieminister Ebba Busch som kommer hit. Vi ses då. Tack och hej.